Kör den. Ja, vem fan klockar med mig? Var det du, Rickard? Ja, nej. Fan ligger jag? Min boll rör på sig så jag kan inte skjuta iväg den. Jag har fastnat. Bra, behöver man inte tänka på att ha Rickard den här matchen. En omgång. Ja, du har fastnat där. Ja, ja, jävlar. Jobbigt. Jag kan inte röra skjuta.